Då får jag multiplicera de här båda parenteserna med varandra och se vad vi får för koefficienter. Så jag har 4x här. Minus x i kvadrat. Som ska multipliceras med 2 minus x. Sådär. 4x gånger 2, det är 8x. 4x gånger minus x. Det blir minus 4x i kvadrat x i kvadrat gånger 2 här. Vi har minustecknet också. Så det blir minus 2x i kvadrat. Och sen x upphöjt till 2, eller minus x upphöjt till 2 gånger minus x. Det blir minus minus, det blir plus. Och så blir det x upphöjt till 3. Så det här kan vi skriva som x upphöjt till 3. Minus 6 stycken x upphöjt till 2. Plus 8x. Så koefficienten, så svar. Koefficienten före X kvadrat är minus sex. Och koefficienten före X är åtta. Åtta X där, minus sex där. Så.